har vi kommit igång med finalen. Några minuter innan start, så jag var inte riktigt beredd med där. Ja, välkomna till denna SM-final i Trevallars karambol. Vi har mycket folk här på Biljardpalatset i Stockholm. Nalle Olsson vann tekningen och får börja med vit boll. Med mig som kommentator, Kim Hartman. Tack så mycket, Tony. Och ja, vi kommer precis in i starten av matchen. Och det är Nalle Olsson som vann tekningen och gjorde öppningsstöten. Motståndare, den fruktade Torbjörn Blomdahl, regerande svensk mästare, 24 gånger svensk mästare, otaliga EM, World Cup 48 gånger, VM 7 gånger tror jag, och bästa spelare i världen, nämnt i det 3 gånger, ranking 1, många, många år fram och tillbaka, varit i den absoluta världseliten sedan 1985, då han vann EM första gången. Jag frågade Nalle Olsson om han hade någon särskild strategi här i den här matchen. Han sa att här finns det bara en strategi mot Torbjörn Blomdahl, för han kan spela precis alla typer av spel som krävs i en sån här match. Utan strategin här är att göra så mycket poäng som möjligt, helt enkelt. Låter klokt. Ja, det låter så här underbart naturligt. Va? Det är klart att det är det som det går ut på, att göra så mycket som möjligt. Mer än motståndaren. 2 poäng. Mm. Och då är Blomdahl vid bordet för första gången. Och Blomdahl spelade ut Henrik Carlita i sin semifinal, höll ett väldigt högt snitt, 2,5 tror jag det blev. Ge och ta där, jag har inte det exakta, men Carlita sa, det är helt otroligt, de här borden är jättesvåra, slår jättekort, det är märkligt hur han kan gå in och spela så bra på ett sånt här bord, men det gjorde han. Jag frågade Nalle Olsson också efter matchen mot Mattias Enredal vad han tyckte. Det hade ju liksom gått segt emellanåt och så. Och lite som bollarna rullar, menar han på. Det kom inte de där lägena så att jag kunde spela ut ordentligt. Här lite medskjuts. Kommer den att räcka? Den kommer inte att orka. 1 poäng. Och sen för att få något att hända till slut så bytte han faktiskt köspets. Vi såg inte det. Men så var det, och därefter kom 4:an och sen 9:an. Tobias Ring är domare i finalen. Ett från Blomdahl här. Vi kan säga det igen att SVT ska visa ett litet program med Torbjörn Blomdahl ikväll 19:00 och också kanske material från den här finalen. Mm, just det, det är alltså ett inslag i TV-sporten ikväll. Och det är lite speciellt och framförallt då på Biljardpalatset. Biljardpalatset har inte haft en SM-tävling sedan 1983 tror jag. 84, lag-SM, då BK Borgen kom upp.
med far och son Blomdahl. Där tappar han stöten lite okoncentrerat faktiskt. Men det är en anrik hall, Stockholms med råge äldsta nu. Här har spelats tiotals SM i snooker och väldigt, väldigt många SM i pooldiscipliner på 80-talet. Och också pool nu det här årtusendet och snooker samt det individuella SM:et i trevalskarambol i år. Ja, det är inte så ofta biljard får tv-tid. Så det är kul. Ja, det är inte i varje fall på SVT. Absolut, och det är inte ofta svensk biljard får tv-tid. Nej. En fin första stöt från Blomdahl. Och det må vara att biljard och karambolbiljard och så vidare är små sporter i Sverige och små för media och bara får lokalt utrymme väldigt mycket. Men ingen kan ta ifrån Torbjörn Blomdahl som är född 1962 att han är en av Sveriges största idrottsmän verkligen. Och hitta någon annan som är så fantastiskt bra som honom i någon sport och på världsnivå i närheten av den åldern är en svensk. Det finns inte. Det skulle ha varit skyttar kanske som Skanåker tidigare, men nu. Ja, det är märkligt hur lite uppmärksamhet han har fått i Sverige. Man tänker på, i mina ögon så är han ju lika stor som Jo Wallner. Absolut. Och andra, men de är ju allmänt kända och det är ju inte Blomdahl hos folk. Bordtennis naturligtvis en folksport ändå, Gio Waldner och så vidare. Men när man träffar folk i allmänhet som är lite äldre, är det någon biljardspelare de egentligen känner till så är det Torbjörn Blomdahl. Ja, honom såg jag på Lilla Sportspegeln 1987. Spelar han fortfarande? Ja, han är världsetta. Lång karriär. Jättelång karriär och definitivt större och mer känd i Sydkorea än Gio Waldner. Där trevallssporten är obegripligt stor, har egen tv-kanal, visar trevallar 24 timmar, 24/7. Stort. Kan hitta en prenumeration på den kanalen på något sätt. Ja, de kanske har en YouTube-bit också. Fyra för Blomdahl här. Det rinner på. Och med jämna mellanrum så kommer vi att få upp poängtavlan vilken ingång vi är i och vad det står. Och här, tack för det, men det gick fort. För fort för mig. 4-6 stod det. Den dyker in lagom. Där ser vi då. Så där ja. Fjärde ingången här just. Fjärde ingången. 4-6. Ja, 4-6 och en poäng som ska noteras sen väl. När stöten är klar.
ett privilegium för mig, tycker jag, att få sitta och vara kommentator här och få följa Torbjörn Blomdahl såväl i semifinalen som i en final. Så fantastisk spelare som han är, och väldigt, väldigt roligt då med videomaskinen och att det här går ut och i YouTube och sen också i SVT lite grann ikväll, och hoppas att så journalisterna vaknar till lite. Det är klart, det är en ny generation journalister, sporter som biljard, karambol, vad är det? Det är fotboll som gäller. Ja, vi får hoppas att karambolen blir en folksport. En folksport där den ju aldrig blir, men mer uppmärksamhet än nu från media. Ja, det tycker vi att den förtjänar. Speciellt när vi har Torbjörn. Absolut. Det är det som är... Hade det inte varit så, då förstår vi att det inte skrivs så mycket. Men när vi har en idrottsman som gång på gång har blivit vald till bästa spelare i världen, massor med VM, fortfarande världsetta, världstvåa vid den här åldern och så vidare. Borde vara en alltid allmän kandidat till Jerringpriset till exempel. Domaren har ett lätt jobb i det här gamet nästan hela tiden, men det kan komma. Han måste vara på alerten. Se om det är två eller tre vallar och om den tar eller inte ibland bollen. Jajamän. Har du koll på hur många poäng det är nu, Tony? Så han 6? Jag hörde inte. Ja, 6 poäng gjorda. Blomdahl uppe i totalt 12 då, inklusive den här serien. Växlar underbart vackert. Går den bakom? Nej, den går upp. Ja, den tar så nätt. 7. Gjorde ju 2 sjuor i matchen mot Carlita, plus en serie på 11 tror jag det var. Det blev ett väldigt, väldigt kort protokoll i jämförelse med det jag sen förde mellan Nalle Olsson och Mattias Enerdal. Sjua, sjua. 12, 7, 4, 7, 12, 4. Ser bra ut igen. Åh, det är helt underbart. Vilken jättefin kontroll han har. Språkbegåvad herre också, Torbjörn Blomdahl, har sin familj och bor i Tyskland. Kan göra sig förstådd på japanska och koreanska, gott och väl. Den saktar av lagom, så vi har 9 poäng nu. Den här biljardhallen har funnits sedan 1963. Kort tag var den stängd på 70-talet. Men när den återöppnade 78, tror jag det var, tidigt på våren, så var det Raymond Köhlerman som var med och invigde den. Och Mats Norén var en av de två som stod för motståndet där.
Vi har 10 poäng. Då var Torbjörn Blomdahl en liten pojk. Han var inte upp och tittade på det evenemanget. Många stora evenemang i Helsingborg så småningom med Raymond Köhlerman bland annat. 11. Men också vid första liksom karriären för den här salongen, Biljardpalatset, så var det karambol som gällde tidigt och storhet. Jag har varit här och haft uppvisningar som Fingerholt bland annat. Det går inte att missa. Är det 12? Eller 11? 12, ja. Poängen rasslar in så att det går inte att hålla ordning på dem knappt. Det är förbok för brinnande livet här. Nej, den där måste vara kort. Den är lång. Den är perfekt. Det är 13. Oj, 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 oj. Vi har ingen koll på halvrekordet här. Det är inte många av den gamla generationen kvar. Fernando Grimond som är halvägare här och karambolspelare bör veta vad det är. Men i tävlingssammanhang så börjar vi nog närma oss ett halvrekord nu snart. Och nu ligger bollarna avigt faktiskt. Han rycker på axlarna. Jag vet inte vad jag ska göra. Eller så det finns två alternativ som bägge är lika suddiga. Långvall, förvall, högerskruv in i kortvallen, tillbaka i långvallen och knack på vit och ned till röd. Kommentatorns förslag. Han spelar kortvall, långvall, sen vit och så in i långvallen igen innan träff på röd. Eventuellt kortvallen efter bollträff. Här kommer den. Den är inte i närheten. 13 poäng för Torbjörn Blomdahl. Och i min notering så var det bara fjärde ingången. Det kan vara fel. Vi får se om det är Nalle Olssons femte ingång som kommer upp nu. Det är ett snitt på nästan 5 i snitt just nu. Så är det. Det är Nalle Olssons femte ingång. Och den är ett bra försök, men det ska krävas mycket till för att den ska lyckas hela vägen. Håller mycket, mycket hög koncentration och fokusering. Skakar på huvudet också. Inte godkänt från hans del, borde ha gjort den. Var stannar bollarna? Gul rullar förbi.
Ja, det såg illa ut från start det där. Faktiskt två lägen i rad nu där Blomdahl hade anledning att vara missnöjd i det perfekta spelet, så var det två ingångar där mycket poäng kunde ha gjorts faktiskt. Min plan är att göra mer poäng än motståndaren, har Nalle Olsson sagt. Och det är ju väldigt basic. Gjorde ju en fin nia i semifinalen mot Mattias Enedal när det stod stilla. När Olsson hade åtta blanka, tror jag, det hände ingenting. Bytte köspets och så lossnade det. Fyra blank, nio. Och matchen var avgjord. Två förvallar, måste träffa lite tjockt faktiskt. Bollarna ligger en bit ut från vallen. Och han gör det. Väldigt, väldigt bra träff. Ja, den låg ju där. Den gjorde det. Om inte annat, det är lite underlagt. Viftade lite med armbågen i tillslaget och blev inte en riktigt ren träff där från Torbjörn. Och så en knack till då, men det är ingen fart på den, så det kvittar. Nu har spelet stannat upp lite grann. Torbjörn Blomdahls nionde stöt. Han hade ju 19 efter fyra stötar, 20 efter åtta. Här är också väldigt svårt. Vit egen nära vallen.
Får han så mycket sidskur? Nej, han får inte det. Tionde stöten för Nalle Olsson, om jag har fattat saken rätt, och står på 7 poäng. Och 20 för Blomdahl då efter 10 stötar. 19 efter 4. Nyckledda bord och det slår kraftigt ut ur vallarna. Rakt upp då knyter det i hörnet. Ju mer det spelas desto längre kommer det att slå och om en vecka kanske inte den stöten hade gått att utföra på det här sättet. Ett poäng. Nalle Olsson behöver komma igång här nu. Göra en 9 eller någonting, eller en 7 eller en 6. Spelar 5 vallar. Den var bra. Är den för lång? Gul i vägen. Ja, Kinkestöt lyckas hålla uppe röd boll ovanför vit hela vägen. Nådde nästan, men det fattades kanske en halv centimeter max. Det är ju så i den här sporten. Här är det väldigt, väldigt ofta en millimeter som det avgörs på. Både stötar och partier.
Det var några år sedan Torbjörn berättade för mig VM-finalen, han hade förlorat VM-finalen, avgörande stöten. Det var mindre än en millimeter till slut då, den missen. Och motståndaren gick in och avgjorde. Det var surt, sa han. Det var för lite avstånd. Förvall och två vallar ner i högra hörnet. Jajamän. Och med mycket, mycket pondus också. Sätter fart på bollarna. Här är det långvallar. Tre och en kortvall. Kanske, förmodligen. Nej, tappar stöten. Nalle Olsson håller ungefär samma tempo i sitt genomsnitt som i matchen mot Mattias Enerdal skulle behöva. Vi efterlyser att han sprattlar till här och gör lite poäng. Oj, det var väldigt, väldigt nära. Jag trodde nästan att den tog faktiskt. Jag hade velat se domaren med sina argusögon precis över bollarna där. Vi hade en sån situation igår på Krukmakargatan 34. Det är under en rankingtävling nummer 3, sista kvartsfinalen. Jag dömde den och det var ett läge där jag sa foul och miss och två åskådare protesterade sen. Det hade varit en träff, men så ohyggligt lite så att det bara syntes som man satt i rätt vinkel. Och då säger regelboken att domaren kan ta hänsyn till åskådare som ser något som han inte råkade se, och jag fick ändra mitt domslut. Eller jag gjorde det som man ska göra. Igen en sån här sekvens då från Nalle Olsson. 3, 4, 5, 6, 7, 8 stötar. Ett poäng bara. Håller undan röd, men är gul tillräckligt högt upp? Det är den inte. Så det står lite stilla nu i spelet.
Jag hann inte riktigt prata med Torbjörn Blomdahl innan finalen här. Jag är lite nyfiken på hur hans säsong ser ut närmast rent internationellt och nästa stora tävling och så vidare. Var är den? Är den i Lima eller är den i Seoul i Sydkorea? Eller är det kanske i Las Vegas eller New York? Hur som helst, det är väldigt, väldigt roligt att han ger sig tid att komma hit och ställa upp och försvara sin SM-titel. En förvall på ovansidan, nej, jo, visst, och får den för kort till slut ändå. Det här ska vara ett kalasläge egentligen för Torbjörn Blomdahl. Tempot har bedarrat betänkligt. Svårt med vit så nära vallen. Det blir lite överskruv på köbollen. Kommer den där att sträcka på sig verkligen? Nej. Ett poäng. Och Nalle Olssons snitt har sjunkit långt under 0,5. Det är naturligtvis, vad ska vi säga, det är inte det normala för hans del. Här ska det väl bli poängen då. Och nu är det 0,5 precis för hans del. Lite mer. Jag tror det är 19:e stöten det här. Och alternativ har han. Spelar runt. Man spelar vänsterhänt. Förvall. Ska kunna gå kortvallen och runt i hörnet här. Inte så lätt. Vänsterhänt och spela den. Och där såg vi resultatet. Det var inte mycket att skriva hem om. Lite surrigt kanske. Så är lokalen inte speciellt, men ändå. Och att hålla koncentrationen uppe för Torbjörn Blomdahl kan också vara lite svårt. Man tycker att här skulle han spela runt ifrån röd ett varv. Han siktar på en mycket svårare stöt. Och den är grym tycker jag. Och den belönas också med applåder därefter. Kommer ju efter två förvallar parallellt med kortvallen hela vägen och mot kortvallen närmast. Men det finns så mycket sidrotation i köbollen så när den väl träffar höger långvall här så orkar den upp.
Här finns det sidskruv. Titta, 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 titta. Tjong, visst. Puff, 2 poäng. Den är för lång. Det slutar med 2 alltså. Vi är himla bortskämda. Förr i tiden så över 1 i snitt skulle vara något otroligt fint. Nu är det 20:e stöten för Nalle Olsson. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. Ja, han står på 10, alltså efter 20 stötar. Det är precis med en millimeter som den bollen går in. Men nu så är det väldigt svårt att hitta ett nytt läge. Den blev bortdömd stöten. Den blir bortdömd stöten. Och vad har vi då? Vi har 26-10 efter 20 stötar. Om vi får upp... poängtavlan igen. Så är det. 26 stöten dömdes bort av spelaren själv. Det var inte poäng. Och det var blixtrande svårt att se för domaren. Ja, man hörde ju domaren säga 1. Men det var väl Torbjörn själv då som dömde bort den. Precis. Finns sidskruv. Visst är det poäng? Nej, det är ju inte det.
Olsson 1. Ansikte. Jag tappade bort mig, jag var tvungen att gå ut en sekund, men det har väl inte hänt något särskilt kanske. Nalle gjorde en fin poäng. Precis när du gick. Okej, okay, då kanske han stod på 12 innan det här. Den tog också. Den sjunker ner, det räcker, det är 2. Börjar närma sig lite grann, det är bra för matchen. Ska mer eller mindre komma precis i hörnan och upp så där. Och det är 3. Bra, bra, bra. Som vanligt håller man på den som ligger under. Den ser bra ut också. Jajamän, 4 alltså. Trycker upp den. Det är mycket sidskruv i bollen. Räcker det? Nej. 4 ändå. Närmar sig, skulle behöva ett par sådana här små poängpuffar till utan att motståndaren gör något, det vill säga Torbjörn Blomdahl. Ser ändå ser väldigt fokuserad ut, Nalle Olsson. Och det är ju the name of the game såklart. Får vi se hur han spelar den här. Svårt att hitta den rätta träffen på röd för att komma ned och runt på vänster sida. Och
Och den dök ju väldigt djupt från början. Det ser bra ut. Röd klarade sig göbollen ifrån. 1. Den är ju inte riktigt nära. Ett poäng blir det. Nu är det väl ganska spännande vilken typ av stöt som händer här. Titta, titta. Vad är det på gång? Är det en enkel trevallar före bara? Och det missas med någon millimeter eller två. Perfekt träffat. Röd kommer upp. Nall Olsson gnager sig närmare. Men behöver göra en fyra eller något sånt där åtminstone. Jag tyckte den såg lite lång ut. Så att jag funderade, den där var väl lång, men jag kanske missbedömer det hela. Jag väntar med att säga något, men det var lång, en centimeter eller så. Nalle Olsson, 1. Igen en möjlighet att krypa lite närmare. Bollarna ligger av ett och... Men gör mer poäng än tidigare nu. Och gör just nu mera poäng än Blomdahl. Den där är inte nära. Den är helt fel ut ur startblocken, den stöten. Här ett enkelt läge, spelande med vänster hand.
Nalle Olsson har fått lite ont i huvudet. Här stöter som en vanlig dödlig inte gärna gillar att prova. Spelar med lite underskruv in på röd och då vänder skruven på köbollen när den kommer ut ur vallen och driver med överskruv runt bordet. Nu vaknar Blomdahl till. Vad är det som händer? Jag har inte gjort ett poäng på evigheten. Motståndaren är på väg framåt. Gul rullar lagom ned. Den här ska han kunna lätta in faktiskt utan att behöva spela hårt om han vill. Han måste hålla undan för röd boll. Ser lång ut. Det är dåligt men han har tur. Dåligt och dåligt men den var inte bra. Men han har turen med sig. Tre gjorda, tror jag. Och den sträcker på sig, den kan vara bra. Nej. Olsson, tre. Börjar få kontakt lite grann. Kanske 22-28, vi får se. Om vi får upp en resultattavla strax. 21. Den är för djup. Det är så svårt, det är så jobbigt med den här fria löparen som rullar fram och tillbaka över bordet och håller undan för den. Röd träffar så exakt på vit att vit stannar kvar i sitt läge och då blir det poäng. Ja, det är en sjuk stöt den här gör. Det är dagens applåd för den. Man skulle vilja få se den i repris för man hängde knappt med.
En trea gjord. Och förvall, två vallar i hörnet. Och han litar helt och håller på sidskruven, jajamän. Är det det avgörande rycket som kommer nu? Det finns ingenting att vinka på, titta. Vad fint. En likadan. Sex. Sex gjorde. Det ska väl gå vägen. Jajamän, sju. Och vi har sett ett par, tre stötar i den här serien som vi inte skulle få se någon annan svensk spela på eller utföra. Den där är för lång. Den sökningen är klar. Den kan gå ett varv till. Titta här nu. Här kommer vi. Jajamensan. Åtta gjorde. Den var aldrig för lång. Det var spel på det. Sju, sju, tolv i semifinalen. Vi har en serie på 13 och 8 i finalen från Torbjörn Blomdahl. Och det är inte riktigt slut den här serien på 8. Det kan bli mer. Spela med vänstern. Kommer djupt. Är det bra? Ja, det ser bra ut. Och det är 9 alltså. 9. Ja, det var en stor ansträngning. Det var en hel del fantastiska ingångar. Nu bjuder Blomdahl lite på sig själv. Det är en extrem stöt han utför. Matchboll. Och det är matchboll. Ingen efterstöt heller, det var Nalle Olsson som öppnade.
Den ser rätt ut, det är klart. Ja, Torbjörn Blomdahl försvarar sin SM-titel, vinner Siggen 20-50. Domaren tackar alla för matchen, Kristoffer Kåba i bakgrunden, skötte protokollet där också. Jajamän, Torbjörn, det var väldigt fint spelat. Flera höga serier. Upp och ner, 13-9 i finalen, 7-7-12 i semifinalen. Och han ser mycket, mycket nöjd ut. Och de andra spelarna som Henrik Carlita efter semifinalen, hur kan han spela så himla bra, så svåra som